Malmö. Vi hade något, eller vi skulle ha haft en rundvandring förut och visa hur vi bodde, men det tror jag fel film hamnar på bloggen. Så att det, jag tänkte vi tar en snabb rundvandring. Ni har sett våran på toa redan, men du får se resten av våran fina lägenhet. Ja, här har vi, ja, vi kan börja där. Det här har vi då vårat sovrum. En madrass på golvet. Rätt skön, sådär. Varsin sovepåse. Går vi då vidare hit. Här har vi då matrummet. Ja, här äter vi våra alla måltider. Och där går man in. Vilket man kanske borde ha visat först egentligen. Ja, här har vi vårt klädskåp. Som har en ganska snygg lutning. Vi kan gå runt och kolla här. Lutar ganska bra. Här är då köket som ni har sett förut när det lagas pannkakor. Och när det inte lagas pannkakor så hängs det blöta kläder. Och här har vi ett litet rum så vi kan hyra ut om vi vill. Typ ståplats. Vi går tillbaks in i storrummet. Och här har vi då allrummet. Och hur ser man då att det är ett allrum? Jo, för här kan man göra lite allt möjligt. Typ. Här är det mer som jag har glömt. Det är så ofantligt stort här så det är svårt att visa hela lägenheten och få en schysst helhetsbild. Men ja, jag tror att vi är nog färdiga. Jättesnurr. Så.